Hej igen! Då tittar vi nu lite mer på detaljer kring det här med ett borgenärsbyte. Alltså, vad händer? Hur ser reglerna ut när en borgenär säljer en fordran till en annan borgenär så att gäldenären ska betala pengar till någon annan än den som gäldenären ursprungligen lånade pengar ifrån? Vi brukar prata om gäldenär, då säger vi G. Om vi skriver så förkortar vi det G. Och B står för borgenär. Och när vi har flera borgenärer inblandade, det vill säga att en kanske säljer fordran till någon annan borgenär, då pratar vi om B1 och B2. Då B1 är den ursprungliga borgenären, den som gäldenären först lånade pengar av, och B2 är den nya borgenären som alltså gäldenären, i och med överlåtelsen utav skuldebrevet från B1 till B2, så ska gäldenären betala till B2 istället. För att verkligen förstå det här och hur rättsläget och juridiken ser ut då kring det här förhållandet när en borgenär säljer en fordran till en annan borgenär, så måste vi först börja med att titta på hur ser det ut, hur ser rättsförhållandet ut mellan den gäldenären och den ursprungliga borgenären, alltså B1. Vi tittar lite på det först. Och det är en jätteviktig grej att titta på där, det är det som kallas invändningsrätt. Och en invändningsrätt, det betyder att man invänder mot kravet på att betala. Det vill säga gäldenären säger nej, jag tänker inte betala den här skulden. Det är det som är invändningsrätt. Och det är kanske det viktigaste att titta på när det gäller det här med borgenärsbyte. Och det är det vi kommer att titta mest på här. Om det är så att vi tänker oss att vi har gäldenär och borgenär, det ursprungliga förhållandet, gäldenär och B1. Gäldenären vill inte betala. Ja, då kan man hänvisa till ett antal olika bestämmelser för varför man inte ska betala. Och det är detta som då är invändningsrätten. Man kan till exempel invända mot att avtalet är förfalskat. Det vill säga, avtalet stämmer inte. Det är ett ogiltigt avtal på grund av att jag som gäldenär har inte skrivit under det här avtalet. Jag som gäldenär har inte lånat några pengar utav borgenären. Avtalet är förfalskat. Ja, det är en solklar så kallad invändningsrätt. Då ska man inte behöva betala. Man ska inte heller behöva betala om avtalet visserligen är okej på det sättet att det inte är förfalskat. Det är jag som gäldenär som har skrivit under skuldebrevet. Men jag har gjort detta under någon form av påtryckning från borgenären eller någon annan. Någon slags hot kanske. Och om ni minns, om ni inte minns så får ni gärna repetera det från lektionen om allmän avtalsrätt. Där pratar jag rätt mycket om ogiltighetsgrunder för ett avtal och de gäller här också. Det vill säga, detta är ju ett skuldebrev i form av avtal. Och på avtalsrättens område så har vi en generell avtalslag och den reglerar bland annat när ett avtal är ogiltigt. Och i 28 till 33 paragraferna i avtalslagen, den heter egentligen lag om avtal och andra rättshandlingar på förmögenhetsrättens område. Och ni kan Om ni tittar på mitt presentationsmaterial, om ni har det framme, så kan ni klicka på länken där så ska ni komma direkt till den lektionen. Annars går ni in i mitt YouTube-flöde och sen så söker ni på avtalsrätt och så ska ni få upp den och sen så letar ni er fram till den del av den lektionen som heter ogiltiga avtal. Är det så att avtalet är förfalskat eller det har tillkommit genom någon form av tvång? Det kan vara så att jag har blivit hotad med pistol, skriv under det här avtalet. Ja, då är jag inte bunden vid det, så att säga. Då har jag invändningsrätt. Och jag har också invändningsrätt om jag redan har betalat. Det vill säga, jag har redan gjort rätt för mig. Då ska jag inte behöva betala igen. Här är det dock viktigt att tänka på att har man ett skriftligt skuldebrev, det vill säga att vi har ett skriftligt låneavtal, då ska man alltid begära att få tillbaka det när man har betalat färdigt. Och har man delbetalat någonting, det vill säga man har gjort en amortering, så ska man se till att det
dokumenteras på något sätt så att man inte kan krävas på samma betalning igen. Och när som sagt var hela skulden är återbetald, då ska man kräva att få det där brevet, skuldebrevet, för det är ju beviset för att det finns en skuld. Och finns det ingen skuld längre så ska man återta det. Och har man då inte gjort det, då blir det ju svårt rent bevismässigt. Men det är fortfarande så att man kan invända mot ett krav på att betala om man redan har betalat, såklart. Ja, detta leder oss då fram till min ursprungliga fråga här egentligen. Vad gäller när man byter borgenär, alltså från B1 till B2? När B1 säljer fordran till B2? Jo, då inträffar någonting som heter bibehållen invändningsrätt. Och det här framgår 27 paragrafen i skuldebrevslag. Bibehållen invändningsrätt. Det betyder att gäldenären kan göra samma invändningar mot B2 som mot B1. Det vill säga, man kan hänvisa till de här ogiltighetsgrunderna i 28-33 paragraferna i avtalslagen. Man kan hänvisa till att avtalet är förfalskat. Man kan hänvisa till att skulden redan är betald. Det kan man göra även mot B2, det vill säga när B2 kommer och säger nu vill jag ha betalt. Nej, för att avtalet uppkom under till exempel pistolhot, ja då har vi ju ett ogiltigt avtal enligt avtalslagens bestämmelser. Eller nej, det är förfalskat. Eller nej, jag har redan betalt. Detta är bibehållen invändningsrätt. Man kan göra samma invändningar mot B2 som man kunde mot B1. Invändningsrätt på grund av att skulden redan har betalt, det hade man ju mot den ursprungliga borgenären, såg vi där innan. Och det här gäller då även i och med den bibehållna invändningsrätten så gäller det här även gentemot B2, det vill säga den nya borgenären. Och här är det dock ett viktigt undantag. Och det handlar om gäldenären visste om att skulden var överlåten när gäldenären betalade till B1. Det vill säga, gäldenären har fått information om att B1 har sålt skulden till B2. Så att B2 är den som ska ta emot pengar, borgenär, den nya borgenären alltså. Då kan inte gäldenären betala med befriande verkan. Alltså, då kan inte gäldenären betala och slippa betala till B2 om man betalar till B1 istället. Och det här är då ett undantag från den bibehållna invändningsrätten. Och när man då överlåter ett enkelt skuldebrev från B1 till B2 så är det väldigt viktigt att man meddelar gäldenären om det här. Och detta kallar vi för denunciation. Man ska ju också på ett enkelt skuldebrev då det ska ju framgå vem som man ska betala till. Och det gör det ju genom det här överlåtelseavtalet som vi har pratat om tidigare. Det vill säga när man överlåter ett enkelt skuldebrev från en borgenär till en annan så skriver man ett separat avtal om det. Och det är det här avtalet som man ska visa upp för gäldenären och säga att nu är det som B2 då, som ny borgenär bör man ju göra detta för att slippa riskera att gäldenären betalar till B1. Så då ska man alltså söka upp gäldenären och säga här har vi överlåtelseavtalet, jag har tagit över skulden så att det är till mig du ska betala istället. Och det här är då ett undantag ifrån den bibehållna invändningsrätten. Så här kan man skissa det och jag har fått inspiration från en kursbok i affärsjuridik som har en liknande bild. Vi har en ursprunglig borgenär, vi kallar den B1 som sagt, som jag har pratat om. Och vi har en ursprunglig gäldenär, en gäldenär som vi kallar G. Här har vi då en giltig invändning, det vill säga vi kan hänvisa till exempel att avtalet är förfalskat eller att det har tillkommit genom någon ogiltighetsgrund, till exempel under hot. Eller att vi redan har betalt och så vidare. Det är en giltig invändning mot B1. Då kan vi rikta samma invändningar mot B2. Det är den bibehållna invändningsrätten. Här överlåts skulden från B1 till B2. Och vi kan då rikta samma invändningar som vi kunde göra mot B1, mot B2 för att slippa betala. Undantag då, om vi redan vet att det har skett ett borgenärsbyte.
Vi har fått information om det här. Vi har fått se ett överlåtelseavtal. Då kan vi inte längre betala till B1 och då slippa betala till B2. Det här var lite kort om invändningsrätten gentemot borgenärerna vid det enkla skuldebrevet. Vi ska snart titta på invändningsrätt gentemot borgenärerna vid det löpande skuldebrevet också.